Imorgon också svar direkt om bland annat sjukvårdskrisen och så något så ovanligt som spöken och spökutdrivare. I svar direkt klockan 20 imorgon. Nu amerikansk långfilm från 1980, Elefantmannen. Det handlar om John Merricks som reklamfördes som världens mest skräckinjagande missfoster. Han levde inlåst som ett djur i 20 år i ett kringresande Tivoli. Ett gripande människoöde med John Hurt som elefantmannen John Merricks.